Hej Gustav! Jättekul Hej. att du kunde komma med så kort varsel, för att nu i slutet på november så lyfter ju världens första klimatneutrala flygfrakt, vilket är väldigt spännande. Kan du berätta lite mer om det? Vi på Schenker, vi har tillsammans med Lufthansa gjort ett startprojekt på det här. Så vi har en flygmaskin som gick ifrån Frankfurt till Shanghai och tillbaka igen till Frankfurt. En ren fraktmaskin som bara gick på klimatneutralt bränsle. Ingen CO2 alls. Den går på biomassa. Som den här, då, den här första maskinen vi har. Och det är ju den första i världen då som flyger med som ren fraktmaskin. Jättespännande. Vem är det som får tillgång till att frakta sitt gods med det här flygplanet? På det här flygplanet var det bara Schenkers kunder som åkte med. Och de, i det här fallet så var det tyska kunder som åkte med till Kina. Men från Kina så är det kunder för hela Europa. Okej, spännande. Hur ser framtiden ut för det här flygplanet? Ja, framtiden för oss är ju att vi ska försöka göra det här mer och mer. Framförallt med Lufthansa då. Vi tittar på att ha en möjlighet att vi ska gå i drift, i kommersiell drift och erbjuda hela marknaden i mars nästa år. Okay. Är det flera flygplan då? Då är det flera flygplan vi kommer ha, men det kommer inte bli varje dag. Det kanske blir en eller två i veckan. Okay. I början kommer vi flyga till Kina, men sen kan vi då ta andra destinationer i världen också. Är det fler flygbolag som tittar på de här möjligheterna? Det finns säkert ett antal flygbolag som tittar på de här möjligheterna. Det finns ju en del i det här är ju också att det blir lite dyrare än vad den normala flygfrakten kanske kostar. Men om det är mer miljövänligt så kanske man är beredd att betala lite mer? Det upptäckte vi i alla fall på den här maskinen som vi skickade iväg, att det fanns ett rätt stort efterfrågan. Ja. Och det var många kunder som var mycket, mycket positiva. Vad kul! Ja, det var väldigt trevligt för. Ja. I framtiden då, och för att få mer tillgång till det här bränslet, vet du hur man tänker? De flesta, det finns ju företag som vill börja tillverka det. Men det bör ju tillverkas så nära som möjligt där flygplatsen är, ja. Så vi inte får massa transporter i onödan utav sånt här bränsle till flygplatser då. Just det. Vi vill ju gärna att det finns tillverkning någonstans i centralt Europa, gärna i Sverige också givetvis. Och då framförallt kanske runt Stockholm, eftersom det var den största, Arlanda var den största flygplats. Och sen lite ute i världen då, i övriga världen, så vi behöver ju tanka på båda vägarna. Ja, det här är ju jättespännande. Det ska bli spännande att se hur det här blir i framtiden. Det kommer att bli jättebra. Tusen tack. Ja, tack så mycket.